Kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska jag göra en sminka mig med bara ett märke igen. Alltså det är så länge sedan och det är så många av er som också har velat att jag ska göra ett budgetmärke. För jag tror jag har gjort typ Chanel och jag har gjort, jag minns inte vad det andra var. Gud, är jag dålig nu, okej. Men i alla fall, jag har gjort två stycken sådana videos innan. Och de var så här high-end brands. Så nu tänkte jag, då tar vi det ner till budget. Och den här videon är i samarbete med Mad Lady och jag har fått hemskickat massor av LA Girl-produkter. Alltså, jag har hört så bra om det här märket, för att deras concealers vet jag liksom såhär, vilka tutorials använder. Alltså det är så många såhär större YouTubers som använder det här märket, speciellt concealer, foundation och sådana grejer. Så att därför tänkte jag, I want to try it. Och då tänkte jag, då gör vi en sminka mig med bara ett märke. Alltså gud, jag är så taggad på den här videon. Så att jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Och så kör vi igång. Okej, då kommer jag börja med en primer. Och det här är LA Girl Pro Prep High Definition Smoothing Primer. Och jag kommer som länka alla produkter ner i beskrivningen som jag använder i den här videon. Så att är det någonting ni så här undrar över så kommer det att finnas länkat in the description box below. Okay, den här primern kändes väldigt nice. Alltså den är porminimerande, vilket är nice för att jag som man har väldigt mycket por, alltså så här stora porer, och det är ganska så här jobbigt när man liksom håller på att sminka sig och grejer, liksom porerna bara hello, I'm here, man bara excuse me, can you go? Men så det är det besvärliga, men den här primern verkade ändå göra sitt jobb. Och nu tänker jag gå in med foundationen. LA Girl Pro Coverage High Definition Longwear Illuminating Foundation i färgen Porcelain. Alltså allting som sagt kommer finnas länkat ner i beskrivningen. Och gud, jag är så taggad på den här, för jag behöver verkligen en ny foundation. Så nu hoppas vi att den här do my face pretty. Så bara duttar jag in the foundation. Jag använder alltid typ en sån här stippling brush bara för att då kan jag få ut foundationen i ansiktet innan jag använder min beauty blender. Smart, va? Okej, let's bounce. Och gud, den här färgen var verkligen typ perfect för mig. Ser ni det? Jag vet inte om det syns i kameran, men den var verkligen perfect match. Alltså det är det som är så här lite obehagligt när man beställer foundations och såna grejer, är att det ofta är lite så här, gud, kommer den här färgen passa mig? Man vet liksom inte vad man är i foundation-skalan. För att vissa märken är den ljusaste foundationen pappersvit, medan andra märken färgen är jättemörk. Och man bara, okej, hur ska jag veta? Kan inte bara alla hålla sig till en färg? Och alla bara gör de färgerna. Så då vet man så, okej, jag är nummer bla bla bla. Då är det liksom enkelt, då kan man liksom beställa hur lätt som helst. Alltså jag måste säga bara rakt upp och ner här innan jag ens har gjort någonting annat. Den här foundationen kommer hamna i min låda som jag tar saker ifrån till vardagssmink. För att alltså, this looking good. It looks really good. Jag vill ha lite mer teckning här, för jag har fått värsta finnen där. Eller värsta, men den är så här inbyggd. Så här inbyggda finnar är så besvärliga. Den här var så nice. Och den ser bra ut på huden också. Okej, nu är foundationen på och nu tänkte jag gå till det concealer. Och det är den här som jag tror är the thing in this. För att den här pratar folk så himla gott om. Och det är så många som använder den. Och jag har velat liksom testa den så länge. Och när jag såg att Mad Lady har LA Girls, jag bara, oh my god, I need to try this. Och den här är också i färgen porcelain. Alltså samma som foundationen. Så den är lite kanske samma färg. Så jag tror inte den kanske highlightar så mycket. Ooh! Ser ni det här? Holy fuck! Gud, jag blir så glad med smink liksom dels matchar och när det liksom verkligen levererar. Ja, ja, ja. Men gud, jag blir så lycklig. Alltså jag vill börja gråta. Jag tror att jag är inne i en sån här period när jag liksom, jag vet inte, jag är ganska känslig. Så när saker och ting funkar som det ska, så blir jag så lycklig. Alltså jag måste säga det här, det här är lite hemskt. Jag använder ju normalt Urban Decay concealer. Den här var mycket bättre.
Alltså mycket bättre. Och så var det ju en betydligt rimligare pris. Alltså look in my face is snatched. Och nu kommer vi till pudrar och jag kommer även använda LA Girl Pro Face High Definition Matte Pressed Powder. För att normalt använder jag lyftpuder under ögonen. Men idag ville jag testa att inte använda det, för att det är kul med lite variation i livet. Och pressat puder brukar jag använda i resten av ansiktet alltid. Så att då tänkte jag att det är bättre att bara köra på ett presspuder. Och då kommer jag bara smacka på den under ögonen först och främst. För I don't want the creasing. Alltså det här är ju helt sjukt. Alltså jag ser ut typ som en docka i ansiktet. Alltså det här är ju... Okej, då bara smackar vi på puder i resten av ansiktet. Alltså det här gjorde mig så lycklig nu. Alltså kan ni se hur snatch my face is? Alltså mina porer och allting bara bye! I don't want to be here anymore. Man bara bra, gå. Jag vill inte ha dig här. Alltså jag överdriver inte, alltså på riktigt. Alltså... Oavsett fast den här videon är i samarbete med Mad Lady, I'm not lying. This is some good freaking shit. Okej, då tänkte jag att vi kör lite contour. Det här är LA Girl Pro Contour Powder Highlight and Contour. Och den här highlighten är en matte highlight, så jag tror inte jag kommer använda den så mycket. Men själva contourfärgen is the king in this shows. So we will see how it works. Alltså gud, hur kan, alltså jag är en sån här, jag måste erkänna, jag är en sån här människa. Ni vet ju att jag är så här high brand ho. Bara för att jag har liksom lite den här inställningen till att alltså det är inte bra med budget. Men alltså, do you see my face? This is some good shit. Jag ser så fräsch ut också, det är det som är det bästa. Jag tänker vi testar den här ljusa, så vi bara ljusar upp under ögonen lite mer. För att det är pudret, eftersom pudret, foundationen och concealern är i samma färg, så blir det lätt att det liksom bara smälter ihop. Så jag tar highlighter lite med den här. Alltså, I'm shook! Oh my god! Alltså jag är så lycklig, okej. Okay. Alltså, ah, gud jag vet, varm. Då tänkte jag att vi hoppar över till ögonbryn. Och till ögonbryn kommer jag använda LA Girl Smoky Eyeshadow Collection. Det är deras där ögonskuggspalett. Och gud, nu tappade jag ut borsten. Och den ser ut så här. Och jag tänkte att jag ska använda this color till ögonbrynen. För ja, jag tog ingen ögonbrynsgrej för att jag tyckte att den här färgen såg nice ut. Yes, come through! Alltså kolla, look at that brow. Okej, nu är ögonbrynen på och de looking snatch. Jag är så lycklig att liksom de börjar komma tillbaka nu. För er som inte vet det, så jag blek mina ögonbryn för ett tag sedan, så de har varit jätteblonda. Nu är de snart helt och hållet återställda, vilket gör mig väldigt glad. För att nu bleker inte jag mitt hår och så mycket mer. För att jag försöker låta det vila. Och då känns det bra att mina ögonbryn blir samma färg som min naturliga hårfärg. Okej, nu tänkte jag börja hugga in i den här paletten och göra ett öga av den. Och jag tänkte att jag ska göra en lite så här smoky eye och bara se how it works. Jag vill också lägga en lite mörkare, så jag tänkte att vi tar det mörkaste bruna här i. De är väldigt lätta att blanda dem med ögonskuggorna. De liksom bara blandade sig själva typ. Vilket är nice. För det är så besvärligt med så här ögonskuggor som man bara måste blanda och blanda och blanda och blanda för att den liksom ska ge någonting. De här behövde man inte göra det med. Och det är ofta så tycker jag när det liksom kommer till så här budgetsmink att det är så. Jag tänker att jag ska ta den ljusaste skimriga färgen här och slänga på mitt ögonlock. Oh my god. Alltså den här penseln är inte ens blöt, ser ni det här? Come through! Nu tänkte jag att jag ska ta den där färgen på den yttre delen av ögat för att liksom mörka ner det lite, göra det lite mer smoky. And you know the drill. Jag tänkte att jag ska blanda lite av den här och den här. Och så ska jag gå under the eye. Och så tar jag bara den mörkaste nu för att liksom lägga närmast ögonen här. Och verkligen give it some depth. Nej, inte depth. Depth.
Gud vad svårt. Okej, ni fattar vad jag menar. Och så lägger jag lite av det mörkaste bara längst ut här för att blanda ihop allting. Nej men alltså det här ser så nice ut. Jag är pleasantly surprised by this. Och då tar vi den mörkaste typ svarta som är längst ut här. Eller den är typ, nej men den är svart. Och bara gör en fransmarkering. Alltså det här ser nästan för bra ut. Det här är ju helt sjukt i huvudet. Alltså jag är så imponerad av det här märket just nu. Så att, åh gud, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Nu tänkte jag att jag ska använda LA Girl Strobe Light Strobing Powder. Och det här är alltså en highlighter i 110 watt. Watt, blir det ju. Watt, som i lampor. Watt. Let's see how it works. Do you freaking see this? Oh my god. I'm so happy. Alltså this is looking so freaking good. I'm shook the fuck up. Alltså gud. Nu tänker jag använda deras mascara. Och det är LA Girl Booming Lash Mascara i Very Black. Och borsten ser ut så här. Vilket är min typ av borste. Jag gillar såna här typer av borstar. So let's hope this is working. Okej, jag måste bara göra en sak. The Balm Cheater har varit min favoritmaskara forever. Faktiskt, jag slängde den i mitt huvud. Men alltså, look at this. Gud, det syns ju på att jag typ har lösögonfransar på mig. Och det är så roligt också att testa det här märket, för jag har aldrig liksom testat det alls. Whatsoever, inte en enda produkt förut. Och det bara slöjar, vart har du varit hela mitt liv? Ta lite på underfransarna också. Alltså jag måste zooma in, alltså ni måste få se det här. At my freaking lashes. Alltså det här är helt sjukt i huvudet. Alltså ser ni min hud, ser ni allt bara är typ sjukt. Jag tänker att vi ska testa det här setting spray nu och den var väldigt liten. Jag trodde ändå att den skulle vara större, men den var mini. Men det är LA Girl Pro Setting High Definition Setting Spray Long Lasting Matte Finish. Det var väldigt så här skönt sprut, man typ kände inte det i ansiktet. Det bara liksom verkligen mistade över. Okej, nu har jag tre stycken liquid lipsticks här. Och det är i färgen Champagne, Treasure och Flashy. Och som ni ser så, it's pretty as fuck. Men jag vet inte vilken färg jag vill ha. Så den här vore lite ball, men den här också. För att den är röda tror jag svårt. Alltså de här är liquid lipsticks i alla fall. Och de är metalliska. Så att det är metal lip. Och jag har aldrig testat det förut i hela mitt liv. Alltså jag har aldrig haft ett metalliskt liquid lipstick. Vilket är lite weird att jag aldrig har testat det. Men vi tar den här lite mörka eller ljusa nudfärgen och ser what's happening. Alltså det här är helt sjukt i huvudet, ser ni? Alltså det är verkligen såhär diskomun. Och så är det såhär jättetungt, så att det är som inte så här. Jag kan säga att den inte är så hög täckning just den här färgen. Men jag vet heller inte om den ska ha det, eller om det bara liksom ska vara metalliskt. Jag har ingen aning. Inte så hög täckning, men it's pretty. Men hörni, det här var faktiskt allting för den här videon. Och gud, när jag sminkar mig med bara ett märke och det ser amazeballs ut, och de flesta, alltså typ alla de här produkterna, kommer att hamna ner i min låda som jag använder dagligen. Alltså den här foundationen, den här concealern, den här primern, setting sprayen, den här highlighten, alltså look at this. Men alltså den saken som chockerade mig mest var faktiskt mascaran. Det här var brutalt, jag älskar den. Det här är kärlek i en liten tjofs. Men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon och vill ni se mig i fler sådana här videos när jag bara sminkar mig med ett märke, så glöm inte bort att trycka på gilla-knappen så vet jag om det. Lämna också en kommentar ner och tryck på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och som sagt, alla produkter som jag använder i den här videon kommer finnas länkade ner i beskrivningen och så är det också en rabattkod. Allting står på, här, överallt, ner i beskrivningen. Ni får det superbra så länge så ses vi igen i nästa video. Hejdå!